kommer också att avgöra hur vi kommer att kunna fira jul. 2020 har ju överlag varit ett, ett mörkt år för mänskligheten, men det har också varit ett år då vi har förmått visa vad vi är kapabla till, vad vi klarar av. Jag tänker på alla som jobbar på vårdcentraler, laboratorier, sjukhus, lasarett. Jag tänker också på lärare, rektorer och all annan personal i skolor och förskolor tänker på alla andra löntagare som får Sverige att rulla varenda dag. Jag tänker på alla som sätter upp en lapp i trapphuset och erbjuder hjälp till grannarna att handla mjölk eller kanske gå ut med hunden. Tänk tänker inte minst på arbetet med vaccinet mot covid-19. Tidigare har man ju sagt att det tar ungefär ett decennium att ta fram nytt vaccin. Och nu är det knappt ett år sedan vi först hörde talas om det här nya. Coronaviruset och redan så är det flera läkemedelsföretag som säger sig ha vacciner klara. Det är storartat. Det är imponerande. Och naturligtvis så är det också hoppingivande. Så det kommer en dag när vi kan lägga det här bakom oss. Återgå till en mer normal tillvaro. Men den dagen är inte här än. Idag så kan vi ge beskedet att gymnasieskolan från och med nu på måndag den 7 december fram till och med onsdag den 6 januari ska övergå till fjärr eller distansundervisning. Och det här är för att skapa då en bromsande effekt på smittspridningen. Utbildningsminister Anna Ekström och generaldirektör Johan Karlsson kommer strax att berätta mer om det. Det här innebär att landets gymnasielärare, gymnasierektorer och gymnasieelever kommer att behöva ställa om sin undervisning. Jag är fullt medveten om att det är inte lätt att varken planera eller genomföra distansundervisning. Men som läget är nu så, så är det behövligt. Jag utgår också från att lita på att ni, landets gymnasieelever, kloka och förstår att det här är inget förlängt jullov, ingen ny chans att hänga på stan eller i köpcentrum. Ni är snart vuxna och ni förstår mycket väl att det här inte heller är fritt framför fester med kompisar, även om det kan vara lockande. Ni går fortfarande i skolan och ska plugga, så när skoldagen är slut kommande måndag, då gäller precis samma sak som idag. Jag litar på er, jag vet att ni kommer att ta ert ansvar. Jag vi vill ändå uppmana alla föräldrar att eh, prata ändå med, med sina barn om varför det är så viktigt att följa alla råd och rekommendationer. Så ytterst så handlar det här om naturligtvis människors hälsa, men också kan handla om, om liv eller död för människor som vi älskar. Människor som vi brukar fira jul med. Med det så lämnar jag över till utbildningsminister Anna Ekström. Varsågod! Tack statsministern! Ja, jag är mycket medveten om att förskola, skola, fritidshem, hela vårt skolväsende, men inte minst gymnasieskolan har jobbat hårt och fått göra stora anpassningar under hösten. Och jag förstår om det känns tufft att göra ännu en förändring så här snabbt. Det här beslutet det tas för att det är nödvändigt. Trots alla insatser så är smittan på en nivå som är för hög. Men tillsammans med de övriga rekommendationerna och restriktionerna och de lokala allmänna råden som nu ligger bör dessa två sista veckor då gymnasiet nu alltså ska övergå till fjärr eller distansundervisning före jullovet det bör kunna minska smittspridningen så att ni kan återgå till närundervisning när vårterminen börjar igen. Jag vet att vårens övergång till fjärr och distansundervisning var svår för många ungdomar. Det gick över förväntan. Men många hade det tufft med motivationen och med lärandet. Vi är ett helt samhälle som ser hur lärare, rektorer och annan personal har ansträngt sig i skolan för att ge eleverna den bästa tänkbara utbildning i detta svåra läge. Och Vi är ett helt land som har sett ungdomar som kämpar. Tack för det! Precis som statsministern så vill jag vända mig till er ungdomar. Jag vet att jag inte behöver säga att ni inte ska festa, att ni inte ska ses på stan eller på fik, att ni inte ska kramas hur mycket ni än vill. Det vet ni redan. Det är i gymnasieåldern som man blir vuxen och ni har visat att ni kan ta ansvar. Det behövs nu mer än någonsin. De två sista veckorna före jullovet är, precis som statsministern sa, inte ledig tid. Det är inte lov, utan det är undervisning som ska gälla. Det är undervisning och studier som vanligt, men på distans. I den här rekommendationen är inte gymnasiesärskolan inkluderad, precis som under våren. Och på samma sätt som då så kommer det också nu att vara möjligt för elever i behov av särskilt stöd att få undervisning i skolans lokaler. Det kommer också att vara möjligt att utföra vissa praktiska moment och utföra olika former av prov. Vi som samhälle vi kommer att behöva hantera att dagens elever just nu inte har samma förutsättningar som vanligt för sitt lärande. Nu får vi hantera det så gott det går, men också efter pandemin. Så får vi hantera detta. Och fokus behöver framförallt ligga på undervisningen och på de elever som går i årskurs tre i gymnasieskolan så att de får så goda förutsättningar som möjligt att slutföra sin utbildning. Och nu lämnar jag ordet till generaldirektör Johan Carlsson som ska berätta mer om Folkhälsomyndighetens beslut. Ja, tack så mycket. Ja, som bekant så har smittspridningen i landet ökat under hösten och vi ser ett ökat tryck på sjukvården. Och vill, vi vill därför vidta ytterligare åtgärder för att trycka ner smittspridningskurvan. Vi har vidtagit tillsammans med regionen ett antal åtgärder under hösten. Det gäller skärpta lokala allmänna råd i landets alla regioner nu. Vi har ökat kapaciteten för testning och smittspårning. Och dessutom infört skärpta förhållningsregler för hushållskontakter till personer som bekräftats smittade av covid-19. Som ett komplement till de åtgärderna har Folkhälsomyndigheten beslutat att från den 7 december rekommendera att landets gymnasieskolor övergår till fjärr och distansundervisning. Den här rekommendationen är begränsad till den 6 januari 2021. Eftersom åtgärden ligger i anslutning till jullovet så blir effekten av den större förutsatt att de allmänna råden i övrigt följs. Syftet är alltså att eh, minska trängseln i samhället, till exempel i kollektivtrafiken. Men vi ser också en stor smittspridning i den här åldersgruppen. När det gäller gymnasiet så vet vi att elever på introduktionsprogrammet, till exempel språkintroduktionen, ställs inför särskilda utmaningar vid distansundervisning. Det har en rapport från Skolinspektionen visat. Samma sak gäller elever med social oro eller trångboddhet i hemmet. Elever med behov av nära kontakt med sin lärare eller elever som har svårt att hitta struktur och rutiner för sina studier. Folkhälsomyndighetens rekommendation är därför att introduktionsprogrammen, inklusive språkintroduktionen, ska undantas. Huvudmännen bör alltså hålla öppet för introduktionsprogrammen och dessutom ha en låg tröskel för att även andra elever som riskerar att bli särskilt lidande av distansundervisning ska få fortsätta